Jo, det jag ville visa med det här är att även centralbanker, som i princip är som en bank, det är staten som äger den. Det är inte alls säkert att staten äger den förresten. The Federal Reserve, den amerikanska centralbanken, ägs av banker. Passande nog, va? Men även en centralbank som sysslar med fractional reserve banking utsätts för risk. Precis som en vanlig bank. När centralbanken börjar använda de deponerade medlen till att spekulera i aktier och köpa andra värdepapper, vilket centralbanker gör faktiskt, bedrägligt nog, va? Så kallas den gratisränta som de kan utnyttja. Det kallas för seniorage. Och det var samma ord som vi använde för den skatt som staten tog, kungen tog, när smederna slog mynt, till exempel. Det kallas också för det. Men det här är en annan tolkning av, en annan användning av det ordet. Det här senioraget, det vill säga den här gratisräntan som staten får. ECB har de senaste åren i genomsnitt dragit in 50 miljarder euro per år i seniorage, alltså gratis lån av allmänheten. Sveriges Riksbank 2009 5,8 miljarder i gratis lån. Så att samtidigt som staten inte gillar kontanter så gillar den det också, därför att den får gratis lån. The Great Depression talas det mycket om varje gång det är då en finanskris, som det är nu fortfarande på sätt och vis. Och USA hade ju guldmyntfot. En dollar var en viss mängd guld. Men ändå så kunde ju då centralbanken inflatera. Trycka ut mera sedlar än man hade guld för. Och det här ledde då till det här glada 20-talet som man talar om ibland. Allting var så kul och det var som fest varje dag. Och det här ledde då naturligtvis till en jättebaksmälla, börskrasch 1929. Och faktum är, vad folk inte, vad inte så många vet om, är att det var en liknande börskrasch 2021. Men den har man inte talat om i historieböckerna. Och det var ungefär samma grej som hade hänt. Jag kan säga det också, att 1914 så skapades en Federal Reserve. Så de har ganska fort så skapade de en bubbla och en krasch. Då. Och här kom nästa bubbla och krasch, 1929. Men vad skillnaden var mellan 1920 och 1929, det var att nu började man sätta in stödåtgärder. Och de här stödåtgärderna, de ledde till att man förlängde lidandet mycket, mycket längre. Och man förvärrade det. The New Deal. Det var regleringar, det var subventioner, det var lönefixering. Företagen skulle fortsätta betala samma löner som man alltid hade gjort, trots att arbetstiden inte var värd lika mycket längre. Det är klart att ingen fick något nytt jobb. Massor med stimulansprojekt och alla sådana här grejer som vi ser idag också, som man inför. Och så brukar man säga att andra världskriget löste problemet. Och det är så här typiskt broken window fallacy. Vi bombar världen och så liksom blir vi rika, va? Det funkar inte så. Men ändå hör man det fortfarande. Men vad som hände var att efter kriget, när så stor del av produktionsapparaten hade varit engagerad i destruktiv verksamhet, kunde börja producera saker som människor vill ha. Då var egentligen kärnan av statsapparaten, den hade också trängts undan av krigsmaskineriet. Så kärnan av statsapparaten var ganska liten vid den tiden. Och då när alla soldater kom hem och alla började jobba igen, på väldigt kort tid, blev en enorm ekonomisk utveckling. När den här produktionskapaciteten och resurserna kunde användas på ett produktivt sätt. Det var det som löste problemet. Och då var man också rädd förresten för att alla de här soldaterna som kom hem, det finns inga jobb, hur ska det gå? Det gick jättebra. På väldigt kort tid så hade alla jobb. Det finns en bok av Murray Rothbard som heter America's Great Depression. Om du läser den så kommer du förstå det här. Mycket bra. Och ni kommer känna igen mycket av de resonemang som vi har omkring oss idag. Det brukar komma ut en nyutgåva av den här boken varje krasch förresten. Så att det femte förordet finns i den här. Ja, och vad händer när centralbanken blir av med allt sitt guld? Därför att man har tryckt så mycket lappar. Jo,
Det utfärdar presidenten Executive Order 6102 och säger att alla som har guld hemma, var vänlig lämna in. 1933, det är få som vet om det här. Men amerikanska staten beslagtog alltså medborgarnas guld. Det låter helt bisarrt. Alla var tvungna att lämna in guld, utom det ni hade i tänderna eller på fingrarna. Eller om det var speciella mynt som man samlade på, som mynt, som professionell myntsamlare. Typ. Och det skulle lämnas in och man skulle förstås få betalt, men till ett av staten fastställt pris. Som naturligtvis var långt under marknadspriset då. Och gjorde man inte det här så kunde man få 10 år i fängelse. Så det var bara att leverera. 1933. Då går vi till dagens vinnare i t-shirt-tävlingen. Det tror man inte skulle kunna hända igen här. Or both. Or both. Det här hände då nyligen. Va? En man i USA, han har drivit en silver, han gjort silvermynt i ett antal år. 10, 15, 20 år tror jag. Bernard, 67 år. Han dömdes då förra månaden för att han har konspirerat och förfalskat the charges of making and selling the currency which he promoted as inflation-proof competition to the US dollar. Konkurrerar inte med staten, säger jag. Här kan, ska vi se. Han har också stämplat då trust in God, va? Ungefär som att han skulle kopiera in God with trust. Han har gjort dem då i 15-20-50 valörer. Och blev dömd då. So, attempts to undermine the legitimate currency of this country are simply a unique form of domestic terrorism. Stort skönt också. Här, the Southern Poverty Law Center, de söker efter extremister. De sa så här. He's playing on the core idea of the radical right that evil bankers in the Federal Reserve are ripping you off by controlling the money supply. He very much exists in the world of the anti-government patriot movement. Whatever he may say. 25 år i fängelse och 150 000 dollar. Det var t-shirt-vinsten till idag. Men den kommer nästa vecka. Samuel. Här var ett annat tänkvärt bidrag. SEB accepterar inte längre kontanter i bankboxar. Kan man fundera på varför. Kan det vara att de hellre vill ha dem i sitt valv för att bygga lite krediter på. De sa någonting om att det är för personalens säkerhet. Jag vet inte hur ofta de brukar gå igenom bankfacken och liksom kontrollera innehållet. Ett annat skrämmande bidrag av en... Vem var det som skickade in den här? Ah, ja, Boris. Lars E.O. Svensson, gammal teknisk fysiker som du sa, han har ett dåligt sällskap. Han har skrivit då en publikation här i Riksbanken. Han har en idiotsäker metod. Så fort man hör ett idiotsäker eller system eller någonting sådär, då ska man liksom bli skeptisk. Va? Men han visste, han vet man ska lösa det här. Man ska justera priser och undvika likviditetsfällan och ja. Suck. Även centralbanker har en gräns för hur mycket de kan fraktionera sina reserver. Lite likt de vanliga bankerna. Omfattningen i vilken människor deponerar sitt guld. Och då har de ett sätt att komma runt det. De kan nämligen tvinga människor att lämna ifrån sitt guld som jag sett. Och antingen man gör det med våld eller så gör man det genom att man kallar de här sedlarna för lagligt betalningsmedel. Då kommer människor lämna in sitt guld och får dem utväxlade mot sedlar som är lagligt betalningsmedel. Människors skepticism mot centralbankens bedrägeri. Ja, det är ju lätt att fixa om man är centralbank. Man bara säger att tyvärr, vi löser inte in dem längre. Kan de rusa mycket de vill. Men det finns också ett problem här som är analogt med det som banken upplever. Det var ju så att mellan banker så blir det sån här clearing och nettobetalningar. Är du stor bank, mycket kreditexpansion så riskerar du att tappa ditt guld. Och en liknande fenomen finns för centralbanker. Till exempel, ett företag i Sverige importerar en vara från England så behöver det pund för att betala med.
Då går man till sin svenska bank, lämnar in en sedel, säger jag vill ha guld. Guldet tar man till England, så jag vill ha en sedel. Så betalar man företaget, så importerar man. Netto, när röken har lagt sig, är att guld har flyttats från svenska banken, centralbanken, till engelska centralbanken. Så import leder då till utflöde av guld, centralbanken emellan. Om Riksbanken är solvent och hederlig så spelar det ingen roll, därför att det var bara ett lager av guld. Men om Riksbanken är insolvent, vilket den alltid är, så om det flyter ut för mycket guld, om folk importerar för mycket, då blir det problem. Och här då har vi den här myten av att vi måste gynna exporten bland annat, så att inte centralbanken blir av med sitt guld och så. Och det här sätter då en gräns för hur mycket en viss centralbank vågar expandera i förhållande till andra centralbanker. För nu sker handel och flöden över världen. Om du har en centralbank som är väldigt ivrig så kommer den bli av med sin guld. Så den balansgång man har då, va? Även centralbanker behöver alltså expandera i liksom samma takt för att kunna hålla spelet uppe. Och det här är också en svår kartell att hålla samman, precis som det mellan vanliga banker. Kortsiktigt, så en hög inflationstakt ger mycket gratispengar från folket, va? Leder till stigande lokala priser, och då handlar man hellre utomlands om det är dyrt att köpa hemma. Mycket import. Mycket import betyder att guldet flyter ut. Du blir av med reserverna. Dessutom, du straffar ju lokalproduktionen som det är billigare att köpa utifrån. Det är till att du kommer att erodera kapitalet. Kapital kommer fly från ditt land. Därför att det är ingen som köper varorna därifrån. Så långsiktigt så leder det till fattigdom. Den här kortsiktiga vinsten av inflation leder till fattigdom på sikt. Så finns det osolidariska länder som tänker långsiktigt och kör med lite mera försiktiga bankäventyr. De blir ett problem. De kommer öka export, de kommer ackumulera reserver och attrahera kapital för långsiktig tillväxt. Så att du har en liksom, trade-off mellan lång och kort sikt. Låt oss titta på staten lite grann igen. Vi tittar på den offentliga sektorn, var den gör av sina pengar. Låt oss se på hur den får in sina pengar. För det hänger ihop med, det här, med banken också. Man drar in då på tre sätt framförallt. Det är skatt. Och det är en uppenbar konfiskering som människor ser direkt. Visserligen kan du dölja lite av det. På ditt lönebesked så står det ju inte liksom din totala lön. Det står bruttolön, men inte brutto, det vill säga det som arbetsgivaren också måste betala för dina pensioner och sociala avgifter. Så du kan dölja lite grann. Men det är nog ganska uppenbart. Centralbanken, inflation, är en mer dold typ av skatt. Därför att om vi kommer ihåg att det finns 100% kapacitet i en ekonomi och staten trycker pengar från ingenstans och går ut och köper i ekonomin med de här pengarna som den har producerat. Ja, då tar det naturligtvis, det är att den tar över en bit av ekonomin och produktionen utifrån ingenting. Så det är också en omfördelning, precis som skatt är en omfördelning, så det här är också en omfördelning, fast via det monetära systemet. Och det här är lite lurigare, det här märker inte folk så mycket så fort, men det kommer. Sen kan de låna också, och det är alltså, då skjuter man på konfiskeringen på framtiden. Men det måste också betalas en vacker dag, antingen med skatt eller med inflation. Då skattefinansiering är kortsiktigt, snabb, enkel. Tyvärr en uppenbar. Svår att dölja. Det finns det då osolidariska länder som har lägre skattesats än andra. Och då flyr då kapital till dem. Då får du alltså en konkurrens på skattenivån länder emellan. Därför att samtidigt som du vill dra in skatt så vill du på sikt också att det ska etableras företag där som du kan beskatta. Irland har redan så låg bolagsskatt. Irland, ja. Precis, va? Och då motverkas den kortsiktiga attraktionen av långsiktiga förluster som måste väga nu mot framtiden. Och det här har lett till att skatterna i EU-länderna har tryckts ner. För EU-länderna har konkurrerat. Eftersom det har varit en öppen marknad så har skatterna tryckts ner. Därför att det har varit lätt att handla över gränser. Men nu har EU börjat införa skatteharmonisering.
Man kommer nu med de första skatterna. Det är momsen ska harmoniseras. Bolagsskatten vill man också harmonisera. Och sen är det kört då, kan jag säga. Då finns inte längre den här konkurrensen länder emellan. Kartellen. Då har man lyckats kartellisera det här, ja. Precis. Man har ju redan gjort det på ett antal sätt. Att man får in i skatteavtal länder emellan om man inte är inom en viss nivå från de andra ländernas genomsnitt. Ja. Så avviker man redan idag så får man in skatteavtal och då blir skatteparadis. Så då tillämpas inte frihandelsreglerna längre. Ja, det där har man ju säkert jobbat på länge, va? Det är skrämmande skrifter att läsa från EU. Det är ganska, det är inte svårt att läsa, men det är andra uttryck som liksom effektivisera beskattning och sådana saker som är, mina öron låter lite obehagligt. Så om man bara kunde hitta på något sätt att hindra den här konkurrensen som stat, så vore det jättebra. Och EU är ett bra sätt om man liksom kan harmonisera, katalysera då. Om ni känner för att läsa en radikal, så läs Hans Hermann Hoppe, uppfriskande. Det andra sättet, skattar en sak, inflationsfinansiering en annan. Kortsiktigt, lätt att trycka pengar, dold konfiskering. Men det leder till reservdränering, höga lokalpriser, ökad import, erodering av kapital här också, försämrad skatteunderlag och fattigdom i längden, som vi sa förut. Även här finns det osolidariska länder som alltså har en tajtare centralbanksverksamhet och som då ackumulerar reserver när det vore bättre att sprida dem jämnt bland de andra. Om man bara kunde hitta ett sätt här att liksom bli av med de här osolidariska typerna. Lånefinansiering, här finns det också. Stater konkurrerar ju på lånemarknaden. De mindre kreditvärdiga har ju svårare att låna än de mer kreditvärdiga. Så här finns det också konkurrens mellan länder. Så här kanske man också kan hitta ett sätt att alla fick bra lånevillkor. Även länder som Grekland. Och så här. Men det finns organisationer som hjälper till. En heter OECD. List of Uncooperative Tax Havens. Det är alltså ett tax haven, alltså ett land som har bestämt att vi behöver inte ta ut mer skatt av vårt folk än så här. Det räcker med 5% skatt. Då kallas man för ett skatteparadis. Då är man osolidarisk. Och då hamnar man på den svarta listan på OECD. Så här säger man. Competitive forces have encouraged countries to make their tax systems more attractive to investors. However, some tax practices are anti-competitive and undermine fair competition and public confidence in tax systems. OECD and non-OECD economies are working together through global forum to address harmful practices by improving transparency and establishing effective exchange of information. Alltså, inte ens Schweiz är säkert nu för tiden. Danmark hade någon lägre skattesats. De är också nu under utredning. Då. Men det finns nästan inga sådana här så kallade paradis kvar. IMF. Kom ihåg, här var frågan det här med reserver. Att inte hamstra reserver på de andra centralbankernas bekostnad. The trends in reserve accumulation are symptomatic of imperfections. Eller jag skulle säga insolvens, men okej. Okay. Of imperfections that merit deeper investigation and may need to be addressed over time by policy measures if the system is to support balanced and sustaining growth. Så vi kan inte ha osolidariska centralbanker. Världsbanken är en annan höjdare. Ni ska läsa den här Confessions of an Economic Hitman. Alltså sådana här u-hjälp och grejer. När det görs i statlig regi så är det nästan alltid att det hamnar i fel händer. Det är inte av misstag, utan det finns en poäng med det. Och Världsbanken är expert på att vara med i sådana här dealar. Vad är poängen med att lämna det till bykungen och inte Epson? Ja, poängen är att lämna det till bykungen. Det är för att det är bykungen som äger oljekällan. Till exempel. Eller koppargruvan eller någonting sånt här. We provide low interest loans, interest free credits and grants to developing countries for a wide array of purposes that include investments in education, health, public administration, infrastructure, financial and private sector, development och så vidare. Vad man gör är att man skuldsätter de här länderna och de hamnar sedan i knät på västländerna.
De blir för alltid skuldsatta. Och det är bara leverera olja. Det finns liksom ingen val. Jaha, ni kan inte betala det här vindkraftverket som är byggt. Vad synd. Men ni har olja. Det kan vi betala i. Det går bra. Mycket otrevliga organisationer. Hur övervinner man de här expansionsproblemen om man är bank? Jo, om man är vanlig bank så inför då staten ett krig mot kontanter. Det vill säga, ska du hämta ut mer än 10 000 på banken? Ja, var god, registrera dig. Var fick de här pengarna ifrån? Ja, det blir värre och värre. Och du är skyldig tills du bevisar dig oskyldig i princip nu för tiden. Ja. Glömde tala om att om man ger banken en legal rätt att konfiskera pengarna om de inte gillar förklaringen till de pengarna. Ja, just det. Så bankerna får agera domare nu också. De ska gilla förklaringen. Precis. När de inför de nya sedlarna nu också, om du ska få byta in en gammal sedel mot en ny, då måste du också kunna lämna en acceptabel förklaring till varför de har så mycket sedlar av den gamla sorten. Det blir synd om en massa så här små byggföretag. Ja, de får passa på att växla in dem nu så fort som möjligt. Liksom. Stoppa in dem bit för bit. Och hela den här grejen är penningtvätt. Alltså, det låter ju väldigt bra, va? Men det handlar om att konfiskera. Det handlar om. Människors misstänksamhet på banker, ja, då gör man insättningsgarantier. I varje finanskris så höjs insättningsgarantin. För några år sedan så var det 100 000, sen blev det snabbt 250, nu tror jag det är 500 000. 100 000 euro här. Ja, 100 000 euro, det är uppe ännu mer nu. Ja, de höjde nyligen. Okej, okay. Ja, då så. Det går upp hela tiden, va? Gå inte till banken och hämta era pengar för allt i världen. Skattebetalarna betalar. Bankkonkurrensen då emellan, va? Här träder nu centralbanken in. Som lender of last resort. Om du får slut på reserver så kommer Riksbanken. Och det kan den göra nu. Därför att guld är inte längre reserver. Papper är reserver. Och sådana kan man trycka efter behov. Så om en bank har gjort bort sig så får man låna Riksbanken nytryckta papper. Centralbankens problem löser på följande vis. Oviljan, lagliga betalningsmedel, sedelmonopol. Det vill säga, om jag ska betala så kan jag inte betala med guld. Jag måste växla in det mot sedlar som jag kan. För det är lagliga betalningsmedel. Och blir misstänkt mot centralbanken, ja, synd. Det går inte att lösa in längre, det är krig, vi behöver guldet. Och den här synkrona expansionen centralbanker emellan, den sköter IMF. Det var det citatet med de osolidariska reservhamstrarna, det löser de. Jag var inne på Riksbankens hemsida. Mm. Reserver är en liten del mer av gammal hävd eller att det är så man gör, men i praktiken så är större delen av våra reserver amerikanska statsobligationer. Just det. Europeiska statsobligationer upp till 70%. Fin kvalitet. Hur det går för dollarn just nu, ja. Det känns ju ganska dåligt. Vad skulle du värdera en amerikansk statsobligation till idag? Inte mycket, va? Det är det som backar våra sedlar. Länder runt om hela världen försöker dumpa statsobligationerna nu. Ja. Precis. Det kommer inte att hålla längst mest. Vad skulle du säga är sannolikheten att staten konfiskerar allt guld igen? Det är en nationell bankkris. Ja, det man gör först, man inför sådana här växelkurs- och utförselhinder. Va? Du får inte växla till hur du vill. Du bör registrera en som innehar guld och silver. Så det kommer liksom bit för bit. Så det kommer komma igen. Det är det folk är så rädda för, så att de vill inte ens ha det inlåst i ett vall, de vill gräva ner i trädgården. De registrerar idag man köper ju. Ja, det gör de säkert, va? Ja, i Sverige, va? Ja, just det. Precis. Ja, och det är liksom, det förbereder sig vad som komma skall. Ja, ni tror jag skämtar. Det är därför jag har den här kursen, för att det här är så pass allvarliga grejer, så jag liksom, vi måste sprida budskapet. Ja, alltså det är fakta. Ni kanske inte håller med om allt jag säger, men vissa grejer är ju... Det finns historia. Det vi upplever nu, vi tror ju att vi har uppnått liksom ett finanssystem som är aldrig varit bättre och mer sofistikerat och massor med analytiker, experter, Excelblad och datorer. Men det är samma grej. Samma grej. Banksystemet är en förlängning av centralbanken. Så att om ni ska tänka er vad det här är för någonting, då ska ni tänka er som en enda stor bank. Centralbanken.
Den håller alltså bankerna i strama tyglar och talar om för dem hur mycket de får expandera, kreditexpandera. Och det är ju, vitsen är att man inte ska ha någon som sviker kartellen här, utan man håller ihop så att alla är med. Så det här reservkraven ändras inte så ofta. Det senaste var det här Basel 3 som är väl 7% nu, man höjde ett par procent snäpp. Så centralbanker har på senare tid, de har också fått andra uppdrag, centralbanker. När vi hör centralbanken idag att de joxar med räntan, det är ett ganska nytt fenomen. Det har inte funnits så länge egentligen. Men de har alltså fått ansvar till att vara någon slags hastighetsgaspedal för ekonomin. För vad de gör är att de fixerar ju då, de fixerar priset på pengar. De säger att räntan är så här. Det är så det ska vara nu. Och sen, det är lika logiskt som att säga att pris på potatis ska vara 7 kronor. Bestämmer vi potatiskommittén just nu. Tror att det är optimalt för ekonomin. 7 kronor kilo potatis. 2% ränta. Men du kanske kommer till det. När måste bankerna låna av Riksbanken? Jo, det kommer vi till här. Eller jag vet inte om det är det du tänker. Vi ska se här i alla fall. Jo, hur de styr banksystemet. Dels säger de, så här mycket måste reserverna vara. Men vad de också gör är att de styr bankerna med det som heter dagslåneräntan, den korta räntan. Så varje dag när bankerna stänger så räknar de, okej, hur mycket reserver har vi och hur mycket krediter har vi? Är vi under nivån? Är de under nivån, då måste de låna över natten. Och då går de ut i bankmarknaden och så sitter de, okej, någon som har att låna? Ja, vi fick lite över, bra, då lånar av dig. Men där, i den marknaden finns också centralbanken och säger att dagslåneräntan ska vara så här. Vad man gör är att man sätter en korridor som man säger, va? Så att det ska vara 1% spännvidd på den där. Och så vill man, så att du kan inte låna för billigare och du kan inte låna ut till högre. Därför att då kan du lika bra låna från eller låna till Riksbanken. Så att deras diktat är det som gäller. Och så säger de att här emellan, det här kan det ju liksom pendla fritt. Säger man. Fast vad man också säger är att vi vill att den ska ligga i mitten. Så vi har finjusterande åtgärder så att den verkligen hamnar i mitten. Så att det här spannet är också meningslöst egentligen. Och dagslåneräntan styr man med penningmängd. M0, sedlar och mynt. Så man lämnar ut mer eller mindre vartefter. Om inte bankerna kan klära sig själva emellan så träder man in då med sedlar och mynt till dagslåneräntan. Och den här korta räntan över natten, den är ju, ja, så nästa dags ränta, då gör man en antagning, då lånar de ut till den räntan där, då kommer det vara säkert så, och så tror vi att räntan går upp. Så bankerna gör liksom prognoser för hur de tror att den här dagslåneräntan rör sig, så får man liksom en räntekurva över tiden då. Men, är det som är Stibor? Ja, Stibor, det är mellan bankerna då, va? Stockholm Interbank Offered Rate. Så att det brukar ju vara lite högre än dagslåneräntan. Lite större risk i banken emellan. Och sen har vi då, just det. Jo, som sagt, ni kan betrakta banksystemet som en outsourcing av Riksbankens verksamhet. Personal, maskiner, teknik, lokaler, marknadsföring, allt sånt. Symbiotiska förhållanden, det finns ju som jag visade den stora bubblan då med staten och alla intressegrupper runt omkring, så finns det också det i bankvärlden. Har ni hört den här staten och kapitalet någon gång förresten, en gammal punklåt? Jag läste den texten igår, det är faktiskt rätt genialisk. Kolla upp den på nätet. Staten vinner då på banksystemet av att de får hjälp med upplåning. De lånar inte alltid, det är sällan de lånar direkt i Riksbanken nu för tiden. De lånar på marknaden. Bankerna hjälper till att organisera de här auktionerna av obligationer. De gör också reklam för, ja, de hjälper till med det här, gillar att vinna de här obligationerna. Banksystemet säljer de här då, va? Dessutom så finns det ju då en hisklig massa pensionspengar. Och vad investeras de i? Ja, lite aktier, men även obligationer. Och pensionsfonder investerar pengarna då i statens skuld och sånt.
Sen där får man ju då lite bra lån också. Bankerna får hjälp med att, ja, de tjänar ju pengar på de här sakerna. Och de får hjälp då i kriget med kontanter till exempel. Mellan stat och riksgälden är ju som står för upplåningen egentligen. Då. Och om det behövs så kan staten låna direkt i Riksbank, och det är väl det amerikanerna gör mycket nu. Det kallas för att man hittar ingen annan som du kan låna av till rimliga villkor. Då går du direkt till centralbanken och säger, du ger mig pengar, du får en liksom skuldnota här, ge mig pengar för den här. Då kallas man monetariserar skulden. Så du lägger in massa fluff i centralbankens balansräkning och så får du pengar. Typ den här statspappen då, som är tämligen värdelösa, men det står 10 triljoner på den och så får du 10 triljoner papperslappar. Sen var det faktiska värdet där, det behöver inte. Ja. Dessutom, de är oberoende, staten och Riksbanken. Va? Bara det att när staten går ut och lånar så påverkar man ju räntan givetvis. Så att den ska ju stiga. Men Riksbanken har ju ett mål att hålla räntan på en viss nivå. Det gör att man kommer liksom pytsa ut pengar vart efter det behövs, att hålla räntan på en viss nivå då när staten handlar. Så att oberoendet är väl lite sisådär då. Va? Och sen är Riksbanken också en ganska bra propagandamaskin i det här apparaturen. De håller kurser för lärare, för elever och för allmänhet, och de uppträder i tv och sådana här grejer. Så att folk ska tro att de här 2% ränta är någonting som vi mår bra av. Alltså staten, Riksgälden, ger ut en obligation. Ja. Som Riksbanken säger, en falsk check egentligen. För. Om de går direkt den här vägen, va? Nu brukar man ju gå den där vägen ofta. Ja. Men om du monetariserar skulden, då går det rakt på här. Så att, ja, falsk check, de ger ett skuldebrev och säger vi kommer att betala tillbaka med skattepengar eller någonting annat i framtiden. Riksbanken och banksystemet, de är ju ett egentligen då, va? De hjälper ju, Riksbankerna hjälper ju bankerna med kartellbildningen, hålla ihop det här gänget, och bankerna är ju kanalen för att reglera räntan och för pengadistribution och allt det här. Så att, de hjälper oss. Riksbankens balansräkning var det du pratade om här. Om vi tittar på det vanliga sättet vi ser på, då har vi guld och så har vi sedlar. Om vi bara tittar på guld och sedlarna så har vi sedlar och mynt, och vi har ganska mycket mer sedlar och mynt än guld. Men förutom guld så har vi lite andra grejer, lite utländsk valuta och den här grejer som vi också kan expandera kredit på. Så vad banken gör, banken expanderar ovanpå guld och valuta. Och sen när de här, och skapar pengar, och när de pengarna hamnar i banksystemet så expanderar bankerna också ovanpå det här. Så vi får en dubbel effekt. Riktigt bra hälsa. Det här kan man fördjupa sig lite grann i och se vad det är för någonting. Men det intressanta här i alla fall att inte bara guld är säkerheten, utan även utländsk valuta. Mycket dollar till exempel, som är då världsreservvaluta, som andra centralbanker bygger sina valutor på. Är det miljoner här? Det är nog miljoner. Man tänker på statsbudgeten är på 800 miljoner. Jo, precis. Men du kommer ihåg att pengar används bara i transaktioner. Det används inte för att backa hela budgeten. Det är inte så att du behöver en krona för varenda värde som finns i världen, utan det är bara för liksom, transaktioner. Den här texten är lite annorlunda än era papper, men två valutor som knyter till guld, det är egentligen två viktmått, som kilo och hekto, i en fast växelkurs. Om jag löser in en kronsedel mot någonting, och sen en dollarsedel som också är guld, så är det som två vikter bara. En valuta som inte kan då lösas in i något fysiska värdepengar är då en pappersvaluta. Och om de då inte har ett låst värde mellan sig, så har de flytande växelkurser, säger man. Och så är det så det ser ut idag, det är flytande växelkurser mellan, du kan läsa av valutakursen mellan två valutor. Du kan till och med handla i valutor, det blir väldigt populärt just nu att handla i valutor. Det är många som har förlorat mycket pengar på det. Och då bestäms växelkurserna av utbud på valutan, hur mycket banken trycker upp, och efterfrågan på valutan. Till exempel hur mycket varor som köps från hela landet, så mycket som exporteras. Därför att när någon köper någonting så måste man växla in, och då behövs det valuta.
Men du kan också efterfrågan på valutor, på såna här icke-inflaterade, osolidariska valutor för folk som vill parkera sina pengar på ett hyfsat tryggt ställe. Schweizerfrang var en sån populär valuta. Så när det var orostider så gick alltid schweizerfrangen upp. Då. Många som växlar in till det. Och växelkursen är ju då lätt att manipulera som centralbank genom att ska du sänka din växelkurs och du bara ger ut massor med svenska kronor så köper du till exempel dollar. Så drar undan dollar och ut med kronor. Bara det att du påverkar en massa andra saker också. Du påverkar inflation, du påverkar ränta. Så att det här är inte oberoende variabler. Växelkurs, ränta, inflation, det hänger ihop. Så att centralbanken har tagit på sig en väldigt stor roll. Att styra ekonomin, att styra valutakurser, att styra tillväxt. Och det enda de har, det är en enda spak som de kan dra i. Och samtidigt ska de liksom klara av alla de här parametrarna. Och de har sådana idiotsäkra metoder, säger de. När guldmyntfoten försvann så kan man se vad som hände med prisinflationen. Prisinflation, där händer ju priserna. En enorm omfördelning i samhället alltså. Och fördelen med guld är som sagt att man inte kan trycka det. Visst, du kan inflatera på guld och ta risk. Men du kan inte trycka nytt, så det finns liksom en gräns. Och det höll många staterna i schack. Men när guldmyntfoten försvann så gick det så här. Det är en väldigt intressant artikel faktiskt av en professor på Stockholms universitet som talar om historien här. Kan jag rekommendera. Den borde ni kunna tolka nu. Här lite grann, vi tror att det här ekonomiska systemet är så stabilt, men här bara de sista 140 åren så har vi experimenterat rätt mycket och testat olika grejer. Och nu är det snart dags att testa någonting nytt igen. Guldmyntfoten införs. 1914 förstärkskriget, upphäver skyldighet att lösa in. Man provar igen och igen, överges. Kronan knyts till pundet, till dollarn, revalvering, det vill säga dra in massa pengar, försöka anpassa växelkursen. Och igen, och så sen gick vi med det här Bretton Woods-avtalet. Man kommer prata om alldeles strax. Och så provar man lite guld här igen och US-dollar och europeiska valutaormen som det heter, jag vet inte vad det är. Sen, det var ett intervall man skulle hålla kronan gentemot en korg av europeiska valutor. Sen lämnar man det och provar latcha lite till. Sen här ecun, och det var det här vevan som räntan i Sverige var uppåt 500%. Man försökte försvara en orimlig växelkurs. Bretton Woods då. Man misslyckades att knyta sina valutor till guld. Helt enkelt, det var inget fel på guldet. Men bara det att under kriget så har man inflaterat så infernaliskt. För att man behövde konfiskera så mycket från sitt folk för att finansiera krigen. Och det gjorde att det fanns så ohyggligt mycket mer papperslappar ute i omlopp än vad det fanns innan. Så det är klart att värdet mot guldet var ju annorlunda. Men ändå försökte man knyta tillbaka det till ungefär samma nivå. Och det här gick ju inte. Det blev katastrof då förstås. Så efter andra världskriget då, så vill man försöka få ordning på det här. 1944, ja, alla allierade träffades i Bretton Woods. Och då skulle man då fixera valutorna igen. Och då var Keynes där, vår hjälte. Och han föreslog en ny valuta som heter Bancor. Men det här gillade inte USA. Och de sa, vi har en valuta som är bra som heter dollar, den kan vi använda. Jaha, sa alla andra då, men då vill att ni knyter den till guld så att ni inte hittar på massa fuffens. Om ni börjar inflatera så måste vi andra inflatera i takt om vi ska kunna hålla de fasta växelkurserna. Ja, vi knyter till guld. Och IMF då bildade för att hålla då alla på banan här, så ingen fuskade. Men så hade USA en del krig och då behöver man ju trycka pengar igen. Då ledsnade Tyskland på att behöva liksom hänga med i den här inflationskarusellen för att hålla den här fasta växelkursen. Så man sa, nej, vi drar oss ur. Och ganska snart så kom då, det fanns en liten lucka i den här IMF-avtalet. Vanliga människor kunde inte gå och lösa in sedlar mot guld.
men länder kunde göra det. Och det var inte tänkt att man skulle använda det här egentligen. Det var lite grann som en här gentleman's agreement att man skulle, ja, det finns där för att ni ska känna er trygga, men vi, ingen ska göra det egentligen. Men det gjorde Frankrike och Schweiz. Så de lämnade in sina dollarlappar och sa vi vill ha guld. Vi tror inte på det här längre. Och då höll guldet på att ta slut i amerikanska centralbanken. Och 1971, Nixon, han stängde det guldfönstret som det kallades. Bort med den möjligheten. Rätten guldet var dött. Så, i princip så skulle det funka med en sån här påhittad valuta som Bancor. I princip skulle det funka med internationella papperspengar. Precis som det funkade med guld. Bara det att problemet är, i verkligheten, så kan de inte låta bli att veva på tryckpressen. Det är därför det inte funkar i praktiken. Och då precis då som konkurrens mellan skattesystem och sådär, så är det bra om man nu har såna här usla flytande valutor knutna till någonting, så är det bra att det är konkurrens emellan dem. Att det finns ju många som helst. Helst skulle vara en var. Därför att det minskar risken för inflation. Så alla sammanslagningar till större valutaunioner och såna här saker, det är negativt. Precis som det minskar konkurrensen mellan skattesatser, så minskar det konkurrensen mellan valutor. Och det ger stater större möjlighet att hitta på grejer. Och det här hänger alltid ihop med det här med pengar och krig. Det hänger alltid ihop. Va? Krigsfinansiering gör man mycket då, valutavägen. Så det öppnar i dörren för alla möjliga sorters påhitt. Men fixarna på IMF, de gör sig inte. De har en plan. Jag gillar den här skalan här. Potential resistance. Och det här är tid, va? Så det här är planen för hur man slutligen ska införa en global currency. Trots att varenda steg man tänker ta ökar motståndet. Men de är på god väg. De har ganska många supportrar nu för det här. Va? Det är många Sarkozy och lite andra statschefer som tycker att det här är en jättebra idé. Naturligtvis är det en total katastrof om det här genomförs. För då kan man ju inflatera globalt. Du kan synkronisera varenda centralbank och göra en global inflation. Medför inte det en global stat då? Det medför en typ av global stat, ja. Precis. One world government, som heter. Inflation har alltid varit och är förblir stöld. Det är orsaken till konjunkturcykeln enligt det österrikiska synsättet. Den ska inte hanteras, man ska låta den vara. Det är någonting som, ja, det ska inte vara ett mål på 2%, det ska inte ens vara ett mål på 0%. Det ska inte vara ett mål alls. Här är ett citat från Riksbanken. Gå in på deras sida en gång och läs deras grejer. De är helt obegripliga. De är fulla av sådana här sköna formuleringar. Men allt för låg inflation är inte heller bra. Ett allt för lågt inflationsmål ökar risken för deflation, det vill säga att den allmänna prisnivån faller. Deflation har historiskt visat sig kunna skapa problem. När det är deflation kommer de framtida priserna att vara lägre än dagens. Eftersom det billigare framtiden väntar hushållen att konsumera tills att priserna har fallit. Och det är ju dåligt om man inte konsumerar nu. Företagen skjuter oss en sida på investering tills priserna har fallit. Det är att produktionen kan falla så länge som deflationen pågår. Det kan vara svårt att bryta. Så det kan vara eventuellt att bryta en sån deflationsprocess. För att undvika deflation finns det ett skäl att sätta målet till ett positivt tal. Riksbanken. Och det bedrivs en oerhörd mängd propaganda för det här. De ger ut ganska bra historiska böcker, Riksbanken. Jag har köpt några stycken. Ändå som den här monetära historien. Den här spaciga grafen med alla de här grenarna som kom därifrån. Och då talar man om, man räknar då ut massa växelkurser och inflation över 1000 års svensk historia. Och genom alla de här experimenten och imperiebyggandet och krigsäventyren så har ju liksom växelkurserna mellan koppar och silver och guld och allt, det har liksom bara fluktuerat över hela kartan. Men ändå så kom man fram till att svaret är i snitt så var det 2%. Vilket stämmer ganska väl över med Riksbankens mål idag. Alltså, ta ett genomsnitt över sånt här spretigt datamängd. Va? Det säger ju ingenting. Vinnarna i staten, banksystemet, är de som står de närmast på inflations,
äventyret. Och det är snart slut på det här systemet. Sedan Bretton Woods har dollar ändå varit världsvaluta, så att amerikanerna som inflaterar, vi som inte vill då att vår valuta ska bli mycket mer värd än dollarn, därför att vi måste skydda vår export, så vi inte blir av våra reserver, vi måste inflatera mer i samma takt. Så att amerikanerna har alltså exporterat sin inflation, eftersom de har varit haft reservvalutan. Och det här leder naturligtvis till att matpriser stiger. Det här leder till revolutioner. Det här leder till krig. Kina försöker hålla jämna steg med USAs inflation precis som alla andra. Och då blir anklagade för valutamanipulation. När amerikanerna som börjar manipulera sin valuta. Och kineserna försöker hänga med. Det är orättvis konkurrens från Kina för att de kan sälja så billiga grejer i amerikanerna. Egentligen är helt tvärtom. Amerikanerna är tacksamma att kineserna producerar billiga prylar åt dem. Att kineserna själva och sitt folk med sin inflation, så att amerikanerna kan få billiga grejer, borde de vara tacksamma för. Men jag har missförstått det här lite grann. Det här är en bra artikel av en svenska Miseskillarna som pratar om Kina just. Det här kinesiska ekonomiska undret. Kina är fullt av spökstäder, fullt av spökfabriker, fullt av spökshoppingcenter. Därför byråkraterna där, de betygsätts på tillväxt, BNP. Och BNP kan du skapa, det är inga problem. Det är bara låna, det är bara stjäla, det är bara inflatera. Jättelätt att bygga BNP. Såklart, med de incitamenten så får du ju en enorm byggverksamhet. Enorm produktion. Om du mäter efter BNP, då får du BNP. Mäter du efter vikt, ja, då får du vikt. Kommer hända när kinesiska banker landar. Ja, det är svårt att säga vad som kommer hända. Det är svårt att veta exakt vad som händer i Kina. De rapporterar alltid 8% tillväxt till exempel, va? Utan variation. En sån sak gör att man funderar lite grann på siffrornas trovärdighet till exempel. Det är svårt att veta exakt vad som händer. Det är ju fortfarande en kommandoekonomi. Deras fördel är att de inte har samma skuldsättning riktigt som amerikanerna, men att de har en enorm bubbla. Det står utom allt tvivel. Sen hur det kommer att gå när den har exploderat, ja, det vet vi inte. De kommer säkert gå i samma statsbyggnads- och välfärdsfälla som resten av dem. Hur kan man finansiera alla dåliga krediter då, som är politiskt kommenterade? Hur man finansierar dem? Ja, alltså någonstans måste ju de här krediterna som ges till kinesiska företag som inte är hälsosamma, någonstans måste de finansieras. Ja, men kineserna faktiskt lånar Kina också pengar. Kinesiska staten lånar också pengar. Och det är för de här grejerna. Så att det är spännande tider vi lever i, kan vi ju säga, rent allmänt då. Och mycket har att göra med dåliga ekonomiska teorier. Statsapparat som gör det möjligt för speciella tjänster och subventioner till viss företagssamhet. Alltså de här symbiotiska förhållandena. Nu är ni redo för den här grafen efter allt vi har pratat om här nu. M1, M0. Kan ni säga själva vad ni tror kommer hända med dollarn? Det här är M0 då, kan vi säga. Och ovanpå det här sen så expanderar banksystemet pengar. Finanskris, rädda Wall Street. Jag vet inte hur många gånger det här är större, men det är säkert en 10 gånger, kanske en 10 gånger större kanske. Och sen några till doser. Jämför den där toppen med den här. Det här är alltså ungefär, med tiden så är det så som penningmängden i dollar kommer att se ut. Det här är det man kallar för hyperinflation som kommer komma då. Och det här leder ju alltid till kollaps. Och historien visar alltid att det finns ingen pappersvaluta som överlever. Alla pappersvalutor slutar i kollaps. Det finns inte någon pappersvaluta som har längre historia än kanske 50 år, 100 år kanske. Det är kort tid historiskt. De slutar alltid inflationsexperiment, imperiebyggande. Ja, det behöver inte bli ett imperium, men det blir välfärdsstater av det hela som romarriket. Man undrar för romarriket gick under, precis samma sak. Man byggde upp en krigs- och välfärdsstat.
Och till slut var pengarna slut. Det var inte det att de blev plötsligt besegrade i någon stor strid. Pengarna var slut. Och att staten går under, det betyder inte att kanske folket går under. Alltså civilisationen och människorna finns ju kvar. Det tragiska är alla de förluster som görs på vägen. Alla de resurser som har slösats bort, liv som har slösats bort. Onödig fattigdom. Vad frågar du? Jag har en fråga. Federal Reserve och Benjamin Nanki försvarar ju det här beteendet med att säga att M3 går ner. Du har pratat om M2 eller M3. Kan du förklara det? De har lite olika definitioner på M3. Jag vet inte exakt hur de definierar. Man kan säga så här. Alla de här reserverna, de är ute i banksystemet. Men varför de inte har hyperinflation än? Är för att bankerna har så mycket dåliga lån på böckerna. Att de håller på reserverna för att säkra sina reservkvoter. Hade det varit normala omständigheter så hade de genast expanderat ovanpå det här. Nu vet de att de har så mycket dåliga huslån på sina banker som kommer att gå under. Så de håller på reserverna och släpper inte ut dem i ekonomin. Men en vacker dag så kommer de ut. Ben Bernanke säger att han har förstås en lösning på det här, hur han ska dra tillbaka de här pengarna då. Han har så kallade exit strategies. Bara det att när han drar tillbaks pengarna, då kommer ekonomin kollapsa. Det är en jätte credit crunch. Och vill man ta den politiska risken, att vara den som totalt sänkte den amerikanska civilisationen, eller vill man låta det gå på och låta nästa man ta över? Är det några bra citat? The Great Moderation kallades det här då, innan finanskrisen. Man hade löst liksom det här med konjunkturcykler med en ny häftig vetenskap, en idiotsäker metod. The central problem of depression prevention has been solved for all practical purposes. Inget är nytt. Det här är Reagan, ganska bra. Government is not the solution to our problems, it's the problem. Han var ju också en president som, han försökte kan man ju säga, han skar ner statsbudgeten och den offentliga verksamheten. Nej, han skar ner skatterna. Just det. Men han glömde skära ner den offentliga verksamheten. Så man byggde upp en jätteskuld istället. Är det några bra ord att ta med sig? Alltid när ni hör dem här så ska ni vara försiktiga. Ni kan lägga till idiotsäker här också förresten som ni såg här idag. Och sen skulle jag vilja be er att gå in på den här länken här sen och bli en liten kursutvärdering. Det finns också en frågeserie här med 25 stycken österrikiska frågor som jag uppmanar er att fylla i. Och lite kul. Vi lottar ut en bok bland de som fyller i kunskapstestet. Och också en bok bland de som bara orkar fylla i utvärderingen. Är man med i båda? Ja. Jag tror att man har störst chans på frågor igen kanske. Det är fler. Inte kanske så många som orkar göra den. Men gör gärna den där, det kan vara kul. Är det någon som har några frågor på någonting? Ja? Även för att du var kul att ha din samtidsanvaring. Det är ganska uppenbart att dollarn kommer krascha any second now. Men om, alltså om man tittar på alla pengar som finns i världen så är det 70% dollar. Och det stämmer ganska bra med vår egen centralbanks balansräkning. Så det är lite så att om USA går in i inflation så kommer de ta med sig alla andra pappersvalutor ner i underjorden eller? Det kommer naturligtvis skaka till över hela världen, va? Finansiellt, det kommer det göra. Men exakt hur det ser ut när röken har lagt sig, det är svårt att säga om. Men man kan väl säga att euron går väl samma öde till mötes den också. Den är också ett misslyckat experiment på sån här kollektivisering av risker. Man ska låta människor vara ansvariga för sina egna risker. Då hanteras de på bästa sätt. Om man försöker socialisera risker så blir det alltid fel. Det blir missbruk. Ja. Jag antar att Kina inte vill att dollarn ska kollapsa. Kan de förhindra eller påverka det? Ja, alltså de har ju rätt mycket lån i dollar.
att jag vet inte, om jag var kines så skulle jag vara lite nervös faktiskt. Jag vet inte hur man ska kunna hantera det. Det blir ju vad det är, va? Om de försöker portionera ut lite grann i taget innan det totalt kollapsar kanske, va? Men jag tror att marknaden är rätt så känslig för sådana där grejer. Som kommentar på det, alltså Kina är de största investerarna i guld och silver just nu för att växla sina dollar mot råvaror. Även många andra ädelmetaller investerar om det. De har ju gått ut och hotat USA direkt och sagt att om ni fortsätter placera och dollarn tappar värde så kommer ni ta direkt mot dem. De är väldigt tydliga med sin åsikt. Jag tror kineserna gör så här, de är ute och shoppar mycket runt om i världen. De köper gruvor och reala tillgångar, olja och sådana saker. Och det är det man tror jag försöker köpa med de här dollarna medan de är värda någonting fortfarande. Det är därför de är ute på shoppingrunder runt om i hela världen. Det har de gjort i USA också. Det är stora delar av infrastrukturen i USA som de köps upp. Precis, det är enklast att köpa någonting som är amerikanskt med dollar. Stålindustri. Precis. Så att, men det är lite grann också det här Libyen-spelet, va? Där är ju amerikanerna försöker, det är ju oljekällor som kineserna pumpar ur till exempel, så att de vill ju, de vill ha lite tumskruv på dem den vägen. Så att, alltså, en grej som är otäckt är ju just vad som händer med alla skuldsedlar som finns runt om i världen och alla dollar som finns runt om i världen, men sen så det är kanske ännu otäckare, det är väl den typen av interventionism som kommer komma som följd av det här för att försöka stävja det och börja om från noll. Precis. Och vad som kommer för typ av reglemente, om det blir en globalt reglemente som slår på alla oss eller om det blir någonting bara i USA för att börja på ny kula. Mm. Jag tycker vi ser det runt om oss, även i Sverige faktiskt. Vi står ju under EUs beskydd, ska jag säga. Man går på banken, det blir nya liksom anslag varje gång man kommer dit tycker jag. Inte där så ofta, men det är alltid någon ny begränsning eller någon regel som kommer. Så att det är mer insyn i vår... I våra finanser, det är mer insyn i vårt privatliv överhuvudtaget, mer insyn i vår kommunikation. Så att allt det här går hand i hand, det liksom hänger ihop med den här fascistoida utvecklingen faktiskt som är just nu. Och det, mycket av det här har just med ekonomi att göra, därför jag tycker det här är så pass viktiga frågor så att vi måste sprida det här. Så att, jag tar inget betalt för det här, men däremot hoppas jag att ni sprider ordet. På vad sätt kan man skydda sig? Gold guns and a getaway plan. Precis. De brukar säga det, att om man verkligen tror på de här grejerna så skulle mina enda tillgångar vara en bössa och en säck guldpengar. Men så alltså det man ska komma ihåg är att samhället är ju människor och människors relationer och sådana här saker. Statsapparaten är en annan sak. Men samhället är ju, det är ju vi. Och apparaten är en form av parasit egentligen på samhället. Som inte kommer med så mycket nytta egentligen. Vad ska man göra med alla brottslingar då? Om man inte ska ha oss då? Jag tror vi får ha en lektion om libertariansk naturrättsfilosofi. Men jag rekommenderar att du läser Hans Hermann Hoppe. Private Law. Slå på det. Ja. Så får du svar på de frågorna. Ett förslag. Men det är det som... Man vill ju ändå liksom på något vis komma med någon lösning så där. Det är väl... Av historien sett så är det väl det som, om man tittar på de här founding fathers, Jefferson och de här då, som bara sa åt England liksom, fuck you, nu tänker inte vi ta den här skiten och mer. Och sen så skriver man en konstitution där man liksom inpräntar människors rättigheter och allt det där. Och det är liksom någonting som vi ser fortfarande kvar idag, och det var någonting som har skyddat USA har då fått, de har fått en enorm tillväxt för att man har skapat ett friare samhälle. Så börjar man med en väldigt liten stat och så växer den till att bli största av alla. Precis. Men är det lite grann det som, det liksom ordet och det som du liksom kanske efterlämnar är här då, att ju mera kunskap desto större insikt får folk och kan själv börja revoltera mot den här typen av utveckling. Och när, ju fler och fler börjar förstå. Till slut så bara säger vi fuck you. Precis. Det är precis. Så det jag vill påstå att kunskap är det vi måste ha. Om vi tittar på revolutionerna i Egypten till exempel. Va? Jättebra, de blev av med diktatorn. Men vilka som sitter där nu?
Alltså, man måste ha kunskap och förstå att du måste utrota rubbet. Du måste riva de här byggnaderna, du måste ut med de här hemliga poliserna, liksom bort med allt. Du kan inte bara byta ut liksom toppfiguren. Och det är det som det krävs kunskap för. När han var borta, då gick de och liksom festade. Nu är det klart, liksom. Vi är färdiga, vi är fria. Men så är det inte. Vi börjar om. Så det här måste utrotas från grunden. Och det var det amerikanerna gjorde då. Dels var det först 1776, frihetsförklaringen. Stick, dra, du behöver inte det. Men sen gjorde man då, var staten, alla stater var oberoende. Så du hade liksom statlig konkurrens med skatter. Och det var liksom i frihet, va? Konkurrens i frihet egentligen. Vad man gjorde sen var att man skapade då konstitutionen några år senare. Och den reglerade det mellanstatliga. Och sa att ja, vi har några funktioner som vi samordnar här. Postverk och myntväsende. För övrigt, de enda mynt som är acceptabla i konstitutionen är guld och silver. Konstigt att killen åker i fängelsen när han gör silvermynt. Men i alla fall. Med konstitutionen så skapar man en politisk plattform som inte hade funnits förut. Men man skapar en politisk plattform där de som sitter där kan börja tillskansa sig människors egendom. Då kommer den med tiden. Det är som en stalaktit. Va? Det går långsamt. Men till slut så växer den och växer. Och du får det här. Du byggde alltså ett frö. Vars syfte var att begränsa statens utväxtmöjligheter. Sätta upp ett jättehögt elektriskt stängsel runt om. De här grejerna får du göra. Ingenting mer. Men du hade byggt en plattform. Och den med tiden kommer sedan att växa. Du hade sått ett frö. Och det är lite grann det som EU är lite grann liknande. De försöker också bli, alltså USA växte till trots konstitutionen. Men som har läst till exempel Lissabonfördraget vet att där finns inga sådana spärrar. Den handlar istället om att utöka den europeiska plattformen så fort som möjligt. Man ska alltså bli en supermakt, det handlar om. Man ska ge gemensamma pengar, man ska kunna inflationsfinansiera, du ska ha juridisk monopol över alla länder, du ska ultimat beslutande rätt, och det är alltid det första steget. Och EU växer väldigt fort också. Nu är EU med i alla de här krigen också. Så att det är en obehaglig utveckling även på den fronten. Alltså USA växer till trots